Att glida på en skridsko är själva grunden i skridskoåkningen. Och här är det grundpositionen som vi börjar jobba med. Ofta är det balansen, känslan av vingliga skridskor som gör att man vill ha två skridskor i isen samtidigt. För att jobba med den här åkaren så ser vi till att grundpositionen är rätt. Tänk att du hoppar upp och landar med lite krökt rygg, böjda ben, böjda fotleder. Alltså fram med knäna, så böjer du fotleden och då blir det stadigare. Men tillbaka till själva symptomet. En åkare åker med skridskorna i isen hela tiden. Vad gör vi åt det? Träna på att åka rakt fram, gärna över en linje, och lyft ena skridskon och sätt ner den. Lyft den andra skridskon och sätt ner den. Justera grundställningen så att det blir lättare att lyfta skridskon. Sjunk ihop lite, då är det lättare att lyfta. Och räkna, hur länge kan du hålla skridskon upp i luften innan du måste sätta ner den igen? Som ni säkert ser så måste skridskon som är i isen när den andra är lyft vara under kroppen för att du ska kunna hålla balansen. Så att det här tilliten till att du kan styra din skridsko och justera din balans sätts på prov. Som en liten extra hjälp när du åker och tränar din balans så kan du ha en kompis som åker bredvid som du kan hålla i handen. Eller så kan du åka bakom. Testa att glida så långt det går på en skridsko. Det kan vara lite svårt. Det blir en massa kompensatoriska rörelser i överkroppen. Men du får en känsla av vad som händer mellan skridsko och is och hur det påverkar högre upp i kroppen. Försök minska dina rörelser i överkroppen. De leder till energiförlust snarare än fart framåt. Ta tillvara på alla tillfällen att utveckla din åkteknik. Det kan vara när du väntar, eller när du åker en vända på konstisbanan. Ju mer du tränar, desto bättre blir ditt skär. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.